kör vi igång. Jag säger välkomna till kvällens presskonferens och lämnar över till Oskar Bergstrandberg. Varsågod. Ja, självklart. Det är jättenöjd. Känns lite stolpe in idag. Vi har haft väldigt mycket i trädvirket som det heter innan. Men vi har en bra match. Vår press fungerar bra mot Kalmars backlinje. Det är starkt att våga ut med den pressen. Det gör vi jättebra. Sen tycker jag vi täpper till deras omställningslägen väldigt bra. Jag trodde vi kunde få större problem i andra halvlek, men jag tycker vi tar initiativ där. Sen får vi tyvärr inte spela på ledning så länge som vi vill. Det 1-1 målet känns... Kalmar inte haft någon riktig chans i början på andra halvlek där. Men som sagt, var lite stolp in för oss den här matchen och vi får det här målet också som betyder mycket sen. Sen kan man ju säga 4 poäng mot Kalmar på 2 matcher. Det är ju jättebra. Men det kanske vi skulle haft mot Gävle eller Halmstad istället, va? Men 3 poängen, det är det man kan få ut max av en match. Och vi åker ifrån nöjda och glada. Danne, varsågod. Det här, vår prestation är definitivt inte bra, det kan man lugnt säga. Och vi faller på en sak i den här matchen som är så tydlig. Och det är det tekniska utförandet. Vi har enormt mycket tekniska fel i vårt sätt att spela passningsspel och ta emot bollen när vi är på väg in i motståndarnas straffområde som gör att vi tappar vår situation. Och likadant när det är deras sista mål där vi också tekniska brister. Just nu är vi inte bra. Och får vi inte ordning, höjer inte spelarna sin tekniska kvalitet, så kommer vi få problem. Några frågor? Andreas, före matchen var du lite orolig för det centrala mittfältet som de skulle klara av det defensiva spelet. Det gick ju rätt bra. Nej, jag är ju orolig var jag att vi får byta oftast båda in i mittfältarna eller mittback. Nu var en avstängning och så fick vi skada. Och vi har en skada till. Och man vill ju inte hålla på ändå för mycket i mittback eller mitt i mittfältarna. Men de skötte det jättebra. De täppte till det bra efterhand. Bruno och Ami i den här ytan när Kalmar går lite längre på uppspel på Ricardos bröst och bröstar ner till deras innerlöpare. Så där kom det några gånger, det kunde bli farligt, och hade vi fortsatt med det och inte täppt till den, så då hade vi fått problem om vi ska byta chanser med Kalmar. För då har de så skicklig individuell teknik ändå i sina Barcelona och offensiva lirar. Fint i det. Okej. Tack. Kör på så då. Det är bra.